Vad betyder den här matchen för dig, Glenn Hysén? Ja, i landslagssammanhang och VM-sammanhang så betyder det allt. Jag har inte spelat med VM-slutspelare nu. Så att det är ju kronan på verket, om man säger så. Och det är förmodligen min sista chans för att 94 tror jag inte jag är med eller. Nej, du fyller 30 på måndag och det är klart 35 år nästa VM, det går ju. Ja, det går ju, men som man känner det nu så skulle det kunna gå, men det hinner hända mycket på 4 år. Kan man tala om ditt livs viktigaste match, sådana termer? Ja, i landslagssammanhang tror jag nog att man kan säga hittills. Det. Ja, hittills. Jag tror. Det kan ju bli bättre sen. Jo, i och för sig kan det bli det, men som det har varit hittills så tror jag nog vad man kan kalla det för. Du har ju varit nära VM. Ja, vi har varit nära på gång, men framförallt 85 mot Tjeckoslovakien när vi förlorade. Tänker du på det? Nej, inte nu, men det är klart man blir upprepad. Alla pratar ju om den här matchen nu. Varusa, den andra. Karasiewicz. Den första gången som på länge som har haft lite ordning på smittet. Ja, det är det. Det är en bra situation. Kärn måste vänta med passningen för ett av var Ekström och Kajl. Ja. Här är farligt när Ljungi passerar, men Lavelli räddar. Vad bra att det inte hände någonting. Nu är vi förvarnade mot att polackerna ställer en planta och ställer oerhört snabbt. Så fort det är brutet så sitter de i ljuset framme. Backarna spelar inte mellan igen. Så blir det en sån där långmål på Moko. Vi ser nog inte riktigt upp att Mika undan helt. Men där når du gömt fram istället. Nu har vi möjlighet till en konken själv. Tern står kvar. Mats Magnusson. Försöker Ingesson framme. Ensam. Får inte iväg ett skott. Kanske Engqvist. Kanske Magnusson. Där är bakom. Mycket bra anfall av Sverige. Både Claes Ingesson och Jan Ekström har chans på den här sista första läget. Vi tar det igen. Den sista delen det här bara. Glenn Hysén. Här stoppade Engqvist i framspel, men här kommer Mats Magnusson. Kommer det någon annan tro? Ja, det blev Nabrotski som släckte undan bollen framför svenskarna. Joakim Nilsson, kan han hitta på något? Ja, slåss för vänster där. Slåss för höger. Slåss för vänster. På en hand och domaren har springen mot straffpunkten. Ja, Joakim Nilsson som kollade bort hela laget egentligen var det Ekström som sköt. Och någon spelare styrde bollen mot... Han klänger så bokar utanför. Ja, styr bollen utanför där. Domaren har hämtat bollen och stegat mot straffpunkten. Jag tappar alltså målvakten på bättre egen om du sett bollen. Och där när ni är på väg in så kastar inte den polske spelaren och räddar helt fenomenalt. Och det är straffsvakt med Peter Larsson och Sverige.
i stolpen. 33 minuter, 1-0 för Sverige. Det är strålande insatt av Joakim Nilsson. Han dribblar av en tre man och kommer ner på kortlinjen och spelar snett bakåt. Det är hög internationell klass för Joakim. Jag väntade på ett inlägg först på vänster och sen med höger. Och då gick han en gång till ändå innan han petade in bollen. Zikanowski. Hatski. Vad är Kusetski här ute? En lille fintige. Vi ser. Ja. Här har polackerna varit på vår planhalva ett par minuter. Där Hussein undan. Nej. Kommer tillbaka. De ligger på 4, 5, 6, 7, 8 röda. Framför vårt mål. Kusetski får inte träff på nicken. Ja, där kanske Glenn borde ha lyft upp bollen till topparna. Mats Andersson och John Ekström. Ni ser vilket radband av de här spelarna redan inte. Ja, de har flyttat upp mera folk i offensivt nu mot vad de gjorde i början. Men vi lyckas stå emot det. Här är den här Sober igen. Roland Nilsson mot. Kristoffer Sitscha. Tvåan långt, Schakowski. Då finns på andra sidan ingen högerback där borta längre. Där kommer John Ekström, tycklar sig smart loss. Och kommer före målvakten som det är mål och Sverige har två mål! Underbart, helt underbart. Och en följd av att polackerna pressade på så högt. Det var högerbacken som gick upp och skulle nästan avsluta att anfallet fastnade på svenskarna. Så fanns då bara en försvarare först emot Ekström och den klarade han. Men Anders sätter till så klarade han den också. Mycket, mycket strång insats av Johnny Ekström. Det är en gamla Johnny igen som såg ut till det bästa i Göteborgstiden. Roligt att se att han har kommit tillbaka som han har gjort. Han har varit klart bättre idag i den här landskampen i många flera tidigare. Här gör han sitt 10:e mål för Sverige. Det andra idag. Det här fläcket för före, Barko. Och nu fordras det 3 polska mål för att köra oss ur VM. 30 minuter. Ja, 1:10 minuter runt tal. Som det känns nu så är det största som har hänt mig. Även om du har vunnit UEFA-cup med 2 gånger, men landslaget är ändå landslaget. Det är det bästa du kan vara med. Och nu har vi gått till VM. Jag har inte vunnit någonting, men ja, vi vann gruppen. Men just nu känns det absolut toppen. Ja, med de här 2-0 blir Sverige alltså gruppseglare, 10 poäng. Före England 9, Polen 5 och stackars Albanien ingen poäng alls. Segern firades förstås. Kvällen och natten igenom nere i Polen av svenska laget och av tusentals svenska supporters som hade rest dit ner. Olle Nordin fick både blommor och ganska omild behandling i alla hyllningarna på alla kanter.
Polens sköna land, där små citroner gula till växa upp på strand, där nektardalar drilla allt ut i dalen stilla, och snäckorna så röda till lysa upp på strand. Jag längtar till Italien, sen var det bara att se fram emot den stora slutspelslottningen i Rom i december, där spänningen för vår del blev lång och nästan olidlig. Sverige drog som näst sista nation med utsikten att hamna på Sicilien och Sardinien i samma grupp som England och Holland. Men då kom räddningsplankan, den sista, när Luciano Pavarotti istället drog in Sverige på fastlandet igen. The next team is Sweden, and Sweden is going in group C. Sverige alltså in i grupp C med Brasilien, Costa Rica och Skottland. With number 10. Ja, det var spännande i slutet. Man var väl kanske spänd på om man skulle hamna längst ner i södern. Det var ju inte så många lag kvar där mot slutet, men jag är ganska nöjd att vi hamnar där vi gör. Det är förläggningsmässigt, så tror jag att det kan passa oss ganska bra. Och här i Genua vid den italienska nordkusten kommer den svenska truppen att bo, med utsikt över Genuas hamn. Första matchen mot Brasilien spelas i Turin, men de två övriga i gruppspelet här på Stadio Ferrari, som inför VM har byggts om för över 250 miljoner kronor. Ja, så har vi då tagit oss in i stadion, och det här är ett liv som ni hör, ett sådant liv att jag kanske knappast hörs. Men det får vi vänja oss vid, och det är så här nere, och det kommer att bli ändå värre under VM, kan man väl räkna ut. Här har ni alltså den arena där Sverige ska spela två av sina gruppmatcher på, mot Costa Rica och mot Skottland. Ja, hur det går i den matchen och sedan, det är en annan historia. Här slutar den här historien, och det får vi göra det med en hälsning från Italien och från den här gossen. VMs maskott som heter Ciao. Ciao betyder ungefär hallå, hej, på återseende. Och det är det han säger till hela fotbollsvärlden i år, ciao. Benvenuti in Italia e al Mondiale. Grazie, ciao.